inne i verkstaden. Där kanske det behövs städas. Åh, här är det lite stökigt. Och... Fast här ska det ju vara stökigt. På en verkstad där ska det ligga grejer. Det kan vara ännu mer saker tycker jag. Så, här. Så att man blir lite inspirerad och får lust att liksom, ja, fixa lite. Det har ju varit mycket bokstäver idag. Vi kanske skulle ta och göra en bokstavs... hitta på någonting med bokstäver. Man kanske gör sin favoritbokstav. Det är bra. Vad ska det vara? Har någon favoritbokstav? Har du någon sån? Det finns ju många att välja på. Det är ju A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K... Vad sa du, klockan? Jaha, det är din favoritbokstav. Okej. Annars tänkte jag att kanske K skulle vara din favorit. Då tänkte jag K som i kråkan. Ja? Nej, du kör med A. Ja. För så tänker jag lite grann. När jag tänker på min favoritbokstav, då är det faktiskt J. J som i Johan. Så jag känner lite extra för ett J. Du kanske också har en sån här bokstav som du känner lite extra för. Då kan du bara ta papper så här och sen gör man sin favoritbokstav. Nu ska vi se här. Så här ser min ut. Du kan göra din egen favorit. Och så tänkte jag göra lite tjockt så här. Kanske man till och med kan klippa ut den. Tror ni det går? Ja, man kan alltid prova. Det beror på lite grann hur krånglig bokstav man har. Sen får man ta en sax som är lite trubbig så här, så att man inte gör illa sig. Det är allra säkrast. Oj, det här var lite knepigt när det är runt så här. Då kan det vara svårt att klippa, men det här ska nog gå bra ändå. Så där, titta. Halva klart redan. Har du kommit fram till din egen favoritbokstav? J har jag. Och titta, det här blir ju bra som helst. Och så där bara, tjup. Ja visst. J som är Johan, kanske man kan sätta på tröjan så här sen. Går runt och glänsa lite grann. Jaha, vad säger du? Vill du ha ett K som i kråkan kanske? Ja, du vill ha A. Ja, okej, men du ska få ett A, jag lovar. Och där hemma är det bara ni sätter igång själva och gör ett egen favorit. Ska vi se. A. Det är så här, va? Så kanske man ska göra också. Fast det här blir ju jättekrångligt att klippa ut en kråka. Så nu tror jag nästan att du får ditt A så här helt enkelt. Så. Är du nöjd nu? Ja, det är bra. Toppen! Man gör sin egen favoritbokstav.